De som inte orkar fara till vårdcentralen eller av andra anledningar är för sjuka för att åka iväg, så gör vi hembesök och hjälper dem med de vårdinsatser de behöver. Allt från att dela dosetter till att koppla dropp. Till exempel har jag en patient som har ett lungdrän som behöver läggas om 3 gånger i veckan, och då planerar jag in det i kalendern och gör det de 3 gångerna. Ja, man känner sig rätt tillfredsställd när man ser att patienten mår bättre av det man gör, än, alltså att man gör någon förändring för dem åt det positiva hållet. Ofta så är det jättebelönande, det är ju, man får tacksamhet och de är roliga patienterna och man lär känna dem, och ja, det är ett toppenjobb faktiskt. Ett omväxlande och roligt jobb där man får träffa mycket roliga och trevliga nya människor. Jag kan nog våga prova det mesta, men man, nästan varje vecka stöter man på någon man inte kan. Och ibland får man ju be någon kollega att hjälpa in, men man lär sig något varje dag och då måste man ju våga prova sen.